God middag, välkomna till första föreläsningen i programmering grundkurs. Många av er har säkert träffat mig tidigare på databaskursen. Men nu är det alltså programmering vi ska lära oss på eftermiddagen. Det där är kursens hemsida. Det finns en länk i och de kommer att ha kvar min personliga hemsida och från morse som jag nämnde, så kan man klicka sig fram till programmering grundkurs därifrån också. Vad det vi ska göra idag är att jag ska säga hej och så ska vi prata om kursen, hur den är upplagd, och sen kommer vi in på språket C och hur man programmerar i det. Avbryt mig gärna om det är någonting ni undrar över. Jag kommer att glömma att säga en massa sånt. Okay. Kursupplägget nu påminner lite om databaskursen. Det finns ett antal inlämningsuppgifter som man ska göra. Dels övningar som man inte behöver lämna in, och så inlämningsuppgifter som ska lämnas in och berömmas. Sen är det en serie föreläsningar, och sen efter jul så har vi en tenta också. Och det är väl rekommenderat att man försöker bli klar med inlämningsuppgifterna före tentan, för att man brukar klara den väldigt mycket bättre om man har gjort uppgiften. Jag ska väl påminna också om att det är ju tentan ligger efter jul. Och egentligen så är det inte jullov i år, utan tittar man i universitetets informationsmaterial och regler så är det terminstid över jullovet, så att det där är egentligen självstyrning tid. Så att planera inte för många skidresor eller hur det går. Labbhandledning, det finns en labbhandledare som heter Iran Mansouri. Hon kommer att vara på labbtillfällena och även rätta de flesta inlämningsuppgifterna. Men sen, ungefär som i databaskursen i förmiddags, så är det ett antal inlämningsuppgifter som vi ska lämna in till mig. Den första redan på fredag. Okay. Så är det inte ett programmeringsuppgift egentligen, utan man behöver inte kunna programmera från den här uppgiften. Man kommer att anmäla sig till en av de tre labbgrupperna. Det är labbgrupper på onsdag förmiddag och sen fredag förmiddag och eftermiddag. Så får vi välja en av dem i den här studentbasen där man kan anmäla sig. Jag har inte lagt in kursen ännu, utan vi får göra det senare i eftermiddag när jag har hunnit lägga dit så man kan anmäla sig. Kursmaterialet. Ja, dels har vi den här boken som heter Vägen till scen. Och sen har vi diverse material på hemsidan som man kan titta på. Det finns ett kompendium som den tidigare lärare som heter Gunnar Jocke har skrivit. Det finns en kort introduktion till C som jag har gjort, och förstås alla övnings- och inlämningsuppgifter som vi ska göra också. Ni bör redan ha fått ett brev om programvara från Microsoft, så att vi kan ladda hem Visual Studio som vi kommer att jobba i. Nu är det inte absolut nödvändigt att jobba just i Visual Studio. Windows har man till exempel en Mac istället, så går det att jobba på den också. Det är inte absolut klart att testa på Windows. Däremot så, eftersom vi har Windows i datasalarna, så kommer exempel och sånt att utgå från Windows. Men det går att göra saker på Mac eller på Linux också. Det är en schemasak också. Det finns en flyttad föreläsning. Jag skriver upp, jag kommer att mejla ut det här och sånt. Torsdag nästa vecka. Föreläsning 4. Torsdag 22.11. Den är flyttad till onsdag 28 klockan 13 till 15.
Nu har ni nog möjlighet att berätta för mig att hela klassen ska iväg på studiebesök. Jag vet att jag inte kan flytta på mig. Nej, ingen säger. Så pass är det där. Bra. Hur många fick det här brevet som jag skickade ut förra veckan? En och annan, dock inte alla. Det finns på webbsidan då, om man vill läsa det. Det står lite grann om att ja, första eventuellt på fredag och lite sådana saker. Jo, nu är det här eran, i alla fall för många av er och vad gäller oss här på universitetet, första programmeringskurs. Och det brukar alltid vara så att folk som kommer till vår universitetets första programmeringskurs har väldigt varierande förkunskaper. En del har jobbat som programmerare och en del har knappt sett ett program alls. Och det där gör ju att hälften ungefär kommer att tycka att det här är så långsamt och tråkigt så att det bara somnar. Och andra halvan tycker att va, vad var det som hände? Men jag ska försöka att ta det långsamt och lugnt och inte förutsätta att vi kan en massa programmering innan. Jag kommer säkert att misslyckas innan, så var inte rädda för att avbryta. Och även om ni då känner att alla andra verkar kunna, så avbryt gärna. Det är jättebra om det är. Ställ frågor och så. Är det några frågor på kursen i kursen och sånt innan vi börjar med C-programmering? Hur väl fungerar på en tidigare variant av boken? Det går bra. Ja, 1980 eller sånt som den tidigare blev så. Vi ska börja prata då om C-programmering och det finns, eller när man ska göra saker med datorn, normalt så sitter man och klickar sig fram. Men ska man göra något mer avancerat så måste man programmera, det vill säga skriva program. Och det finns en massa olika programmeringsspråk. C är bara ett av dem. Många har säkert sett Java eller C Sharp in. Python tror jag ni har sett lite grann i en tidigare kurs, en del av det. Så att det är, vi har valt då att använda just språket C här. Och om man då ska titta lite på språkval här. Så att man brukar säga så här, programmering, det svåra med programmering är egentligen inte att lära sig ett visst språk. Utan det svåra är att lära sig tänka på rätt sätt. Och när vi väljer ett språk så försöker vi välja ett som är relevant på olika sätt. Det här är ett diagram över programspråks popularitet. Hur man nu mäter det när man tittar på webb och annat platsannonser och grejer. Och här har vi då, visade sig att just nu i alla fall, den här brunaktiga kurvan här är C verkar bara enligt deras mätmetod det mest populära, det som det pratas mest om. Sen kommer Java, sen kommer Objective-C. Ja, vad programmerar man med Objective-C? iPhone-appar och sånt. Ja, det är Apples språk. Det är inte Apples språk egentligen, de använder det språk. C++ som man kanske kan gissa då är utveckling av C. PHP används till hemsidor. C-sharp, ja, vilka språk är det då? Om det inte är Apple så är det... Microsoft. Java är ju... Eller man kan säga att C-sharp är Microsofts variant av Java. Så nära som det går att komma ut på det sända. Så att i alla fall om man tittar där så verkar C vara populär. Så
relevant. För att C är ett ganska gammalt språk. Det första versionen kom 1972. Och det gör att tittar man på hur språket funkar, hur lätt det är att jobba i. De här nyare språken, C++ som är nyare, Java som är ännu nyare, C-sharp som är ytterligare ännu nyare. De är ofta mer lättjobbade. Å andra sidan, C är en sorts grund till alltihopa. Tittar man på hur C fungerar så befinner sig, eller språket är som man säger maskinnära. Man måste tänka ganska mycket som datorn gör. Till skillnad från som människor gör. Till exempel om man ska ha en sträng och hålla reda på lite text i en variabel. I C så måste man hålla reda på hur mycket plats behöver. Hur många bokstäver är det i den här textsträngen här? Medan i Java och andra språk så behöver man inte tänka på det. Det bara funkar av sig självt. Och det gör att C är lite jobbigare. Och C är också ett språk, man brukar säga avprogrammerare och förprogrammerare. Det är lätt att skjuta sig i foten. Ytterligare sådana här uttryck som beskriver hur språket fungerar. Vill man göra, eller skriver man i sitt C-program någonting dumt som får programmet att krascha och sånt här, så tänker sig C-systemet att programmerare är kompetenta människor. Menar du den här programmeraren gör det här? Ja, då är det den programmeraren vill göra. Så att C skyddar oss inte riktigt lika bra mot våra egna misstag som till exempel Java. Och det gör att man måste ibland vara lite försiktig när man programmerar i C så att man undviker de här dumma sakerna. Men ni kommer att se mer om det senare. Ja, det är bara så vi ser. Vi ska nu titta på ett litet enkelt C-program som bara skriver ut hej. Frågor så långt? Jag tror vi börjar någonstans i mitten på tavlan här. Jag ska se programmet vi ska skriva kommer att vara ungefär så där stort. Jag börjar här i mitten. Och så skriver jag hej. Jag skriver bara hej. Det där jag vill skriva ut på skärmen. Och nu är det inte så att C förutsätter att man jobbar i ett visst fönstersystem eller så, utan det här kommer ut på det som kallas standardutmatning, det som vi ska skriva ut. Och det kan vara i ett fönster, det kan, 1972 så var det en textrensa på papper. Och lite senare så var det terminaler med visserligen bildskärm, men bara text, inga fönster. Det vi vill göra är alltså att skriva ut hej värld. Vi kan ha ett utropstecken på slutet också. Sen vill vi dessutom att det ska komma på en egen rad. Så att om man skriver någonting efteråt, till exempel om man kör i ett kommandofönster och det skrivs ut en prompt på en liten grej som säger att nu får du skriva kommando, då vill vi inte att den ska komma på samma rad, hopgröpa med hej. Så vi vill skriva ut hej världen och sen ett radslutstecken så att vi byter rad. Och då kommer det första som är kanske lite konstigt då. Bakåtsträck en betyder radslutstecken. Vi skriver ut hej, komma världen, utropstecken och sen radslut. Så att det är 1, 2, 3, 4, 5 för mellanslaget är tecken också. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tecken som ska skrivas ut. Det här blir alltså i utskriften ett tecken, men för att vi för att kunna skriva radslutstecken så skriver vi bakåtsträcket. Sen sätter vi in någon dubbelmutter så att det blir en textsträng.
Och i en del programmeringsspråk så hade det räckt att skriva så där. För då hade det varit klart, för att ja, man skriver ett värde, vare sig det är en textsträng eller ett tal eller vad det är, så ekas det ut igen. Men ni ser, så behöver man göra någonting. Då ska vi anropa en funktion. Med funktion menar vi då inte den matematiska termen, en översättning från en värdemängd till en annan värdemängd. Utan vi menar egentligen en programsnutt någonstans som har fått ett namn. Och då finns det en programsnutt som heter, inte print, utan printf. Jag skriver printf och sen sätter jag våran textsträng inom parentesen. Många av er förstår nu det här med att tråkigt som man håller på sådana, för att för er, det här är ju självklart. Men det finns, det kommer att bli där igen. Printer står då för print, för att vi kommer senare att se att man kan till exempel skriva ut tal med olika många decimaler och så, alltså olika format. Printer heter funktionen. Det här är ett anrop av funktionen printf med argumentet hej världen. Så man skickar hej världen till funktionen printf och så skriver den ut det. För det är det som printf gör. Den skriver på standardformatet. Och sen ska jag ha ett semikolon på slutet. För att det hela ska bli en programsats i sig. Och en del språk så hade det varit klart nu. Eller på ett liknande sätt i alla fall. Men i C så behöver man packa in det här i en sån här funktion som jag talar om. Printf är en funktion som någon har skrivit åt oss, som finns färdig. Men för att det här programmet ska köras nu så behöver det här stoppas in i en funktion. Och den ska heta main, alltså M-A-I-N. Huvudfunktionen, den som programmet startar. Och då skriver jag på det här viset. Int main. Parentes, boy, slut parentes. Och sen en sån här fiskmås-liknande klammer. Och en liknande på slutet. Fast åt andra hållet och som så att säga innesluter funktionsanropet inte efter. Vad har jag gjort nu då? Jo, jag har gjort en sån här funktion som heter main. Och den här biten kan vi kalla för funktionshuvud. Och den här biten som inte är funktionshuvudet kan vi kalla för funktionskroppen. Funktionshuvudet talar om vad funktionen heter och lite så. Och kroppen innehåller, ja, den programkod som ska köras när funktionen körs. Om vi tittar på funktionshuvudet så, ja, uppenbarligen är det så att main är namnet. Det här då, parenteserna, jo, det är om man vill skicka argument till en funktion. Till exempel en sträng i printer. Då måste funktionen ha något sätt att ta emot dem där. Och då kallar man det parametrar, och det är en sorts variabler som vi kan se som saker man kan lägga värden i. Vad void betyder är att main, i alla fall i den här versionen, tar inte emot några argument. Printf kommer att ta emot en textsträng, men main tar inte emot någonting. Sen kan funktioner, som man säger, returnera värden också. Den kan ta emot värden och den kan returnera. Printf visade sig returnerar antalet tecken som den lyckades med att skriva ut. I vårt fall tror jag vi fick det till 14. Då. Så att printf kommer att returnera heltalet 14. Nu bryr oss inte om det i det här programmet, utan vi tar inte om hand det här returnerade värdet någonstans. Vi bara anropar printf. Och det vi vill åstadkomma med det är inte att räkna antal tecken, utan vi bara skriva ut det. Men main då, ja, int står för integer, betyder heltal, så att även main returnerar ett heltal. Och vad är det för heltal main returnerar? Ja, till att börja med så ska vi faktiskt returnera ett heltal. Och
Jag skriver return noll. Return, alltså returnera på engelska. Och sen noll, ja, talet noll, helt talet noll. Och det här med argument och returnera saker, det är ungefär som, ja, ni vet den trigonometriska funktionen sinus. Om jag skriver sinus pi, och då är det ju pi som är argumentet som man skickar in till funktionen. Och, ja, vad är sinus pi för någonting? 1, 0, 0, 0, 0. Vad är sinus pi? Hur många röstar på 0? Hur många röstar på 1? Ja, då är det. Och det här är då ett returnerat värde, resultat kan vi kalla det också. Och på liknande sätt så anropas main, tar inte emot argument, men returnerar ett värde. Och i vårt fall så är det alltid något. Och varför ska main returnera ett värde? Vi såg ju att det där är startfunktionen som körs. Och när den har kört klart, då är programmet färdigt. Vad är det man ska returnera för något? Jo, det är en statuskod eller felkod. Operativsystemet på datorn har anropat eller startat det här C-programmet som jag skrivit. Och får tillbaka en statuskod som talar om, gick det bra eller gick det inte bra? Och konventionen är att noll betyder att det gick bra. Allt annat betyder att det inte gick bra. Och då kan man returnera olika felkoder beroende på vad det är. Okej, nästan klart. Vi behöver göra en grej till för att det ska bli ett tillåtet C-program här. Det är att lägga till en rad här uppe. Brädgård include. Och sen inom sådana här mindre än och större än klammer så skriver jag stdio.com. Det där betyder inkludera i det här programmet som vi nu ska köra här. Deklarationer av diverse funktioner och annat. Och vad då inkludera deklarationer? Jo, stdio, det står för standard input och output. Till exempel funktionen printf ingår i det vi kan kalla stdio-paketet. Så för att, ni vet att när man ska köra det här programmet så är det, man kan inte ge det här direkt till datorn, till processorn och tro att den ska klara av att köra det här. Först måste man översätta det här programmet till körbar kod, alltså maskininstruktioner som processorn förstår. Och då finns det ett speciellt program som kallas kompilator som gör den där översättningen. Nu när ni jobbar på labbarna här och jobbar i den här miljön som heter Visual Studio, då finns det en liten grön pil som ser ut sådär någonting. Så klickar ni på den och så körs programmet. Men bakom den där gröna pilen så dels kör vi kompilering, vi översätter programmet till körbar kod. Vi bygger ihop ett körbart program, bland annat genom att lägga dit standard IO-paketet. Och sen så körs det igång. Men översättningen görs av kompilatorn. Och för att kompilatorn, när den kommer hit till printf, ska veta att det här är en funktion som finns och som ska ta en textsträng som argument. Ja, därför så stoppar vi in stdio.2, eller inkluderar stdio.2 på det här viset. Det är alltså deklarationer som finns i den stdio.2-filen som ligger någonstans. Okej? Sen är det ju så här också att har man inte hållit på med programmering förut så kan man ju undra över vad det är som händer här i programmet när det körs igång. Jag sa att main startas. Och då finns det något som man kan kalla en exekveringstråd som gör en sak i taget. Vi kommer in i main och sen först körs printf. Det vill säga vi får den där utskriften på skärmen, hej där. Och sen kommer vi till return. Och vad return gör är att
den hoppar ur funktionen. Och om man inte skriver någonting annat så körs alltså programsatserna en i taget efter varandra. Så att hade jag stoppat return 0 först, vad hade hänt då för någonting? Ja, då hade det inte hänt särskilt mycket alls, för att då hade vi kommit till return och så hade det hoppat ur. Och så hade printet aldrig körts. Så det är en sån här sak man ska komma ihåg, att sakerna görs i ordning. Man skulle ju kunna tänka sig, och det går att göra så med programmeringsspråkar. Return 0 betyder att jag antecknar någonstans att nu ska vi, värdet vi ska returnera 0, och sen kör man klart resten av funktionen. Men i C funkar det så att returnsatsen som det här är, hoppar ur funktionen. Den avslutar funktionen. Okej, frågor på det? Då ska vi ha ett lite mer avancerat C-program. Vi ska börja med variabler. Nu skriver jag programmet från början. Brädgård. Include. str9.h. Jag gör samma include där som jag gjorde där borta. Och så skriver jag int main. För även här vill jag ha en main-funktion så att programmet kan startas. Och sen skriver jag så här, int x, semikolon, int y är lika med 17, och så skriver jag float z. Det jag har gjort nu här i början på main-funktionen är att jag har definierat tre stycken variabler. Så om jag ritar variablerna här, så i minnet på datorn, så någonstans så finns det plats reserverad för de här variablerna. Variabler kan man se som, det är små lådor som man kan lägga värden i. Jag kan rita lådan x. Jag kan rita lådan y. Och jag kan rita lådan z. Och som ni ser, variablerna har namn. Men de har också en datatyp. Och int respektive float är datatyper som finns i sig. De flesta andra språk brukar ha precis samma datatyper. Om man tittar på Java och C-sharp, så de har också int och float. Int, ja, det har vi sagt redan, det betyder integer, heltal. Så det jag säger är att variablerna x och y, ja, i dem kan vi lägga heltal. Typ int. Medan variabeln z är av typen float. Och i ett annat språk, som heter Pascal, så heter float inte float, utan det heter real. Alltså reella tal. Och det är det man ska tänka sig det hela som. Reella tal, alltså tal som inte är heltal. 7,5, pi, roten är 2, och så vidare. Om man behöver skriva talet med en massa decimaler, då är det ett reellt tal. Att vi kallar det för float, det beror på att internt i datorn så representeras, alltså lagras, reella tal i form av något som kallas flyttal. Har ni hört om flyttal i tidigare kurser? Ni vet ju mantissa och exponent, och bitarna betyder lite olika saker. För då kan man lagra ett större intervall av värde från 10 upphöjt till minus 23 till 10 upphöjt till plus 100 eller något sånt där. Okej? Och kompilatorn behöver veta typen på varje variabel. Bland annat för att hur mycket minne går åt för att lagra ett heltal? Och hur mycket minne går åt för att lagra ett heltal? Och
Det beror på förstås. Något förslag? Ja, det brukar ofta vara 32 bitar i många enkelt. Alltså 4 byte om man räknar inte bitar. Float kan råka vara 4 byte om också, men kanske 8 byte. Så det varierar lite. Nu står det inte i C-standarden exakt hur stort en heltalsvariabel ska vara. Däremot så måste den vara minst 16 bitar, alltså 2 byte, för att C-standardens krav på vilka värden som ska gå att lagra i variabeln ska vara uppfylld. Men det kan vara 32 bitar, det kan vara 64, det kan vara 100 000 bitar också, det blir ju väldigt stora helt. Det är inte överdrivet. Vi ska fortsätta med programmet. Vi ser att det står 17 på ett ställe. Och när jag skapar variabeln x här, ja, då kan vi se det som att jag reserverar plats. Men jag lägger inte dit någonting. Så att, vad är det som ligger i den variabeln från början? Ja, det är vad skräp som nu råkade ligga på den platsen i minnet. Det kan vara 0, det kan vara 100 miljoner, det kan vara minus 17, det vet man inte. Skräpvärde från början. Däremot så kan jag ge ett startvärde till variabeln på det här viset. Och eftersom jag skriver int y är lika med 17, då vet jag att då ligger det 17 i variabeln i. Och z, ja, den är också skräp. Men vi kan lägga dit värden. Jag skriver x är lika med 5. Det är nu en tilldelning. Vi kan se det som att vi tar talet 5 och lägger i variabeln x. I den här lilla rådan så vi ersätter det skräp som låg där förut och skriver dit 5. Så kan man skriva så här också, y är lika med x. Och ja, även det är en tilldelning, men då tar vi inte ett fast värde och lägger i, utan det vi gör är att vi tar det som finns här på höger sida och stoppar in en kopia av det på vänster sida av likhetstecken. Det är det som tilldelning betyder. Och vad är det som står på höger sida? Jo, det är variabeln x. Så då tar vi och tittar i variabeln x. Vad är det som ligger där? Jo, det är värdet 5. Och så tar vi. Då är det inte så att man liksom på något vis sågar loss det här värdet ur minnet så att det blir tomt där, utan man tar en kopia av det. Och så lägger man det värdet där, i variabeln i. Det som står till vänster och vänster. Också en tilldelning. Och man kan göra mycket mer komplicerade saker. Man kan skriva x är lika med x plus y gånger 10 plus 3 till exempel. Och vad är det som händer då? Ja, en sak som inte händer är att man ska tolka det här som en ekvation i matematiken och försöka lösa ut vad x och y blir. För det är inte det, utan det här är också en tilldelning. Ta det som står till höger, räkna ut vad det blir och lägg det i det som står till vänster, alltså variabeln x. Och det här som står till höger, vad blir det för någonting? Ja, vi kan ju börja med att titta på variabelvärden, x och y. Ja, vad har x och y för värde? 5 bägge två. Så det där är 5 och det där är 5. Och då kan man skriva om det om man vill till 5 plus 5 gånger 10 plus 3. Och vad blir det?